välkommen hit. Ni genomför just nu en företrädesemission. Och emissionslikviden kommer användas både i den huvudsakliga verksamheten då med olja. Den huvudsakliga oljeverksamheten är i Ukraina ska jag säga också. Och även i nya satsningar. Där ni ser lovande affärsmöjligheter. Men det är utanför oljebranschen som jag förstått det. Stämmer bra det. Vad är det för typ av satsningar det handlar om? Ja, det, lite kort. Ja, om vi tittar på, precis som du nämnde, så har vi jobbat inom olje- och gasbranschen under en stor mängd år och också fokuserat på Ukraina som land. Så nu breddar vi verksamheten till att innefatta investeringar i fler sektorer och i fler geografier. Jag var själv i Kroatien igår och tittade på ett potentiellt bolag. Har också varit i Storbritannien här för ett par veckor sedan. Så att geografin breddar vi och också tittar själva scopet på investeringar. Det är ganska brett. Det kommer vara väldigt case-drivet. Vi tittar på bra företag att investera i som vi tror att många här skulle ha svårt att identifiera och kontrollera på egen hand. Så att jag kommer också visa några exempel på bolag som vi har investerat i tidigare för att ge lite mer kött på benen vad gäller investeringsinriktningen. Kan du säga någonting om vilka branscher det handlar om? Det kommer egentligen vara branschoberoende, utan det viktiga det kommer vara vilken typ av bolag det är, vad vi ser för möjligheter att skruva affärsmodeller för att nå, öka upp lönsamheten, öka upp tillväxten i bolaget. Där vi kan gå in med som aktiva ägare och påverka. Ja, bolagets tre största ägare har förbundit sig och teckna 35% i den här emissionen. Är det sammanlagt då? Eller är det per person 35%? 35 gånger 3 blir ju då kanske lite för mycket, ja. Om vi skulle lämna utrymme för andra. Så att det är 35% totalt. Cirka 35. Ja, precis. Så att de stora ägarna i styrelse och ledning, vi äger ungefär 35% av bolaget. Vi kommer ta flaggan här i emissionen. Vi kommer stoppa in våra egna pengar. För vi tror jättehårt på det här. Så att vi vill ta flaggan och gå först så att säga. Kan du berätta lite kort om de här tre största ägarna? Ja, det är personer som har jobbat med investeringar länge. Och inte bara så här, finansiella investeringar utifrån portföljperspektiv. Men också jobbat med och byggt upp entreprenöriella företag. Två personerna var med och grundade i East Capital en gång i tiden. Också varit framgångsrika portföljförvaltare. Men också jobbat aktivt med bolag för att, alltså väldigt hands-on operativt i bolag för att utveckla då, bolagen. Tack så mycket Robert Karlsson, vd för Soda Investments. Lycka till med presentationen. Tack så mycket.